Så, då rullar bandet. Hej, tack för att du vill vara med och välkommen. Hej och tack för Hej och det. tack. Ja. Vi börjar med att du presenterar dig själv lite kort, vem du är och så vidare. Ja, Jan Nygren är mitt namn. Född och uppväxt i Trollhättan. Av Rosa, med föräldrar Rosa och Ture Nygren. Rosa som då är min judiska mamma. Jag har ett förflutet i både politik och näringsliv. Och det är en lång historia. Jag har varit statssekreterare i ett par departement. Jag satt i Ingvar Carlssons sista regering som samordningsminister. Och sen har jag gjort en hel del annat. Men det är väl ungefär den beskrivning ni orkar med. Ja, säg inte det. Jo. Om mamma var judinna, betyder det att du har ett judiskt namn också då? Nej. Förutom jag? Nej. Det har jag inte. Jag heter Jan Ture Karl. Vilket är efter min pappa och efter min farfar. Nej, det har jag inte. Och det var, har jag förstått, en mycket medveten handling ifrån min mamma. Hon hade den bestämda uppfattningen att de kommer tillbaka, det vill säga nazisterna. Och hon tillhörde den kategorin då bland överlevande som inte gärna talade om sin bakgrund, och att skydda barnen var viktigt. Och i det ingick då bland annat att inte ge mig och min syster judiska namn. Nej, som skydd då var tanken. Ja, absolut. Absolut. Har den idén fortplantats vidare i dig? Nej, det har den faktiskt inte. Jag har ju stor respekt för min mammas sätt att hantera situationen. Men jag har aldrig upplevt det på det viset. Det kan delvis ha att göra med att jag blev väldigt svenskt uppfostrad. Ja, uppenbarligen. Ja, faktiskt. Och Men jag brukar berätta det att min... kände sig mamma som svensk? Ja, hon gjorde nog det till Ja, slut. Ja. okej. Hon blev ett Sverige-fan av aldrig tidigare skådat mått. Hon älskade detta land. Och hon, ja, faktiskt. Och intressant, kom ifrån en väldigt sekulariserad miljö. Łódź, eller Łódź som det heter. Och Polen. i Polen, jajamensan. Och det följde väl med henne genom allt detta elände som hon då fick gå igenom. Så när hon kom till Sverige så gifte hon sig då också med en svensk man, en stenhuggarson ifrån Bohuslän. Det fanns inte så gott om judiska män naturligtvis. Men det var inget, det var inte en fråga för henne så vitt jag vet. Och Nej, hon letar inte hon lärde efter sig, nej, en inte som judisk man jag, alltså. inte vad jag Nej. kan dra mig till minnes av hennes berättelser. Hon berättade, och det gjorde även min pappa, att hon lärde sig snabbt och koka julskinka. Och vi hade den finaste julgranen i kvarteret. Nej, Så men att jag hon förstår. adopterade väldigt medvetet liksom svenska kulturella företeelser. Vi hade judiska attribut i hemmet, men de stod på ett ställe som man inte kunde se dem genom fönstret och sådär. Vad Och var hela det hennes, för en grejer? sjuarmad ljusstake och lite saker på väggen sådär. Men det var en mycket medveten handling. Hon bestämde sig för att hon skulle inte, hon skämdes verkligen inte för sin bakgrund, tvärtom. Hon Nej, nej. var oerhört stolt, men hon var så klar över, tyckte hon, att det här kommer att hända igen. Just det. Så här gäller det att hålla sig undan, och inte minst hålla barnen undan. Så att det tog ju ganska lång tid egentligen i min barndom innan jag förstod att min mamma kom från ett annat land, för det första. Jag och mina klasskamrater som kom hem till mig sa att din mamma bryter, och jag blev jätteupprörd. För det gör hon visst inte, tyckte jag. Hon Nej. pratade en väldigt bra svenska grammatiskt, men det är klart att hon bröt. Men växer man upp med en mamma och lyssnar på henne hela tiden så är det inte det första man tänker på, att hon Nej. bryter.
Men då förstod jag. Ja, då förstod jag. Hur gammal är du då, då när du förstår? Jag kan vara 6-7 år kanske, sådär. Det satt ju ett antal tanter i köket som pratade ett annat språk, vilket då var intressant. Och det var väninnor från Łódź, från gettot, så vitt jag har förstått. Möjligen träffade hon någon i Auschwitz, men sannolikt inte, därför att hon var där 10 dagar bara, så det var väl i stort sett bara överlevnad. Men denna lilla grupp av judinnor som då hamnade i Trollhättan samlades ju hos varandra och inte också hos min mammas kök. Och så småningom så berättade naturligtvis min mamma sin bakgrund, men det var väldigt sparsmakat. Hon tillhörde då som sagt en grupp som inte ville prata om det. Hon lade bakom sig på gott och på ont, antagligen. Ja. För hon mådde inte särskilt bra naturligtvis de första 10, 15, 20 åren. Sen, ja, nej, men det är klart. Trots julskinkan. Ja, visst. Men det blev bättre med åren på något vis. Och jag tror att det betydde mycket också att hon... Min pappas släkt i Bohuslän, en stenhuggarfamilj eller en stenhuggarsläkt, väldigt basal. För dem var Rosa, för det blev hennes namn, Tures fru, punkt slut. Hade inga, det var liksom ingen big deal, det var ingen stor fråga, det faktum att hon hade en judiskt ursprung, och att allt, de bestämde sig väl också för att med tanke på allt det hon hade gått igenom så var det bättre att klappa om henne och vara snäll och trevlig, och det var de verkligen. De betydde väldigt mycket, tror jag, för hennes. Men jag funderar på den där scenen i köket. Sitter de och snackar jiddisch då? Nej, de snackar polska. Ja, de pratar polska. Ja, faktiskt. Okay. Ja, ja, min mamma pratade jiddisch, men inte bra, sa hon till mig. Det var inte första språket, alltså. Man ska vara klar över att i Łódź så var ju nästan 30% av befolkningen judar, och de var nog ganska assimilerade och talade polska som huvudspråk. Ja, det var nog olika. Men ja, det var det säkert. Det har du rätt i. Men var hon medelklass kanske? Ja, det kan man nog säga. För det kan nog vara ett utslag av medelklassen. Pappan drev ett möjligen, företag. Det där kan man alltid fundera över vad skälet var. Hur som helst, de pratade polska. Ja. Därför de tyckte nog att de förstod varandra bättre. De kunde säkert prata jiddisch med varandra. Ja. Men av någon anledning så tyckte de att polskan var enklare. Och när det gällde dig vid unga år, början av skolan och så vidare, jag tänker på mammas strategi där. Funkade den? Eller blev du retad någon gång för att du var jude? Nej, aldrig. Det hände aldrig. Nej, inte när jag var liten. Och jag har aldrig någonsin försökt att dölja det. Nej. Men å andra sidan så var det ingen stor grej. Det var jag hette Nygren, jag hette Jan i förnamn, min pappa hette Ture och min mamma hette Rosa. Nej. Jag kan inte minna mig att jag vid något tillfälle har råkat ut i min barndom och ungdom. Nej. Nej, det har, ja, faktiskt. Och inte min mamma heller. Vilket är, men hon var väldigt också noga med att inte bära några attribut. Så, och jag har aldrig haft, men det har liksom inte varit någon, det är inte en medveten handling från min sida, utan jag uppfostrade som vilken svensk. Jag menar det, då har man ju inte davidsstjärna så ofta. Nej, exakt. Så det är ju rätt naturligt, givet förutsättningarna. Nej, så var det. Men du sa någonting som rörde om mig lite grann. Du sa så här, ja men det gick så bra, hon var så intresserad, hon älskade svenska och så här. Ja, sen var hon ju dålig, sa du, kanske de första 10, 15, 20 åren. Och då undrar ju jag, på vilket sätt var mamma dålig? Psykiskt dålig. Ja, jag förstår det, men på vilket sätt? Nej, men alltså jag tror att hon... Var det mardrömmar? Precis som alla andra med den bakgrunden så levde de med sina maror. Det är intressant, för när min mamma hade gått bort så hittade min syster ett
en 30-sidig skrift. Aha. Som heter Överlevnadens problematik. Och det är en tjej som heter Elinor Flod som har skrivit en uppsats. Hon gick på universitetet då i Uddevalla. Det var väl, och där visade sig att tre kvinnor är intervjuade. Aha. Och när min syster läser de här, aha, det är en slump att hon hittar det här pappret och sådana, så visar det sig att en av kvinnorna som i texten heter Hanka, det är min, det är min mamma. Och det är rätt fascinerande att läsa det, för det är egentligen den enda riktiga berättelsen som finns från min mamma. Och där skriver hon då att hon försöker hålla de här marorna ifrån sig. Det är hennes sätt. De som gifte sig med judiska män eller omvänt med judiska kvinnor, de kanske hade en sorts gemenskap som innebar att de talade om sitt förflutna. Min mamma hade ju inte det, och det tror jag innebar också att tekniken att överleva var att försöka lägga det bakom sig. Men den typen av varor lägger man inte alldeles enkelt bakom sig. De dyker upp, och hon beskriver det så väl i den här intervjun. Att hon försöker, men det går inte. De dyker upp varje dag i bilder. Och det är klart att, och jag vet att hon gick hos psykiatriker och hon medicinerade för att orka. Ja. Men hon var en oerhört tapper kvinna. Jag måste säga, så full av beundran. Det är fint. Faktiskt. Ja. För varje år som går, ju mer jag tänker på henne, så måste jag säga att jag blir mer och mer full av beundran. Ja, fint. För hon orkade ändå, även om hon var väldigt, ibland stundtals väldigt, väldigt nere. Och höll hon på att ge upp någon gång? Alltså funderade hon på att ta sitt liv helt enkelt? Ja, det tror jag. Det tror jag. Jag har faktiskt en gång plockat tabletter ur munnen på henne. Oj. En tidig morgon. Ja, oj. Faktiskt. Och huruvida det är, man vet ju aldrig om det är rop på hjälp eller om det faktiskt är en signal. Men hon mådde stundtals väldigt dåligt. Men du, hur gammal är, vänta ett tag. Ja. Hur gammal är du då när du plockar tabletter ur din mammas mun? 13 år kanske. Och hur påverkar det dig? Ja, det är en bra fråga, för det är svårt att jämföra. Med vad? Hur det hade varit om jag inte hade behövt göra det. Det är en jättesvår fråga. Ja, man kan väl säga då att insikten om hur jobbigt överlevande har haft det och har det, det är ju några som fortfarande livet. Den insikten kom nog ganska tidigt, även om min mamma inte pratade om det. Bland annat på det här viset. Ja, det förstår jag. Ja. Plus att det är tystnad kan ju också säga en hel del. Ja. Det är på. Samtidigt så, och det här tycker jag är intressant, att när jag talar med min syster om min mamma så är det väldigt ljusa bilder. Vi hade en glad, skrattande, lite skämtsam mamma, oerhört kärleksfull. Så det är den bilden vi båda har. Jag har ju på något sätt velat testa om jag romantiserar. Nej, faktiskt. Och det är klart att man kan väl säga då att de sista 20 åren, 20-25 åren av hennes liv, hon blev 86 år gammal, det var inte så illa. Nej, verkligen inte. Var ganska bra. Barnen, vi två, barnbarn. Ja, jag tror att hon... När jag kom hem till henne i Trollhättan, så varje gång så öppnade hon kylskåpsdörren och så sa hon, titta här Jan, sa hon, där, mat, dryck. Och så pekade hon på sin säng och så har jag en egen säng. Ja. Min mamma och pappa skilde sig tidigt, ganska odramatiskt, så att det var inte något större. Det visade sig sen, det är bara lite kuriosa att de var inte alls skilda, de hade bara flyttat isär. Men det var en annan historia. De var serbo. Ja. Men var pappa lika ljus? Ditt minne av pappa, är det lika ljust? Inte riktigt. Nej. Det är väl så vanligt att mammor har en viss... Kanske var närmare. ...tendens att vara närmare i den tidens familjeliv. Ja. Men jag vill ändå... var en ganska ordinär svensk man. En snäll och trevlig och sådär. Men han gjorde inte så mycket väsen av sig. Men han betydde nog en del för min liv faktiskt.
Jag tycker du glider undan lite grann det här med hur det påverkade dig. Så säger att det är svårt att veta, för jag vet inte, alltså, du behöver inte jämföra med någonting. Du kan bara, Nej. om du vill, känna efter Jag hur det tror var att... i det ögonblicket. Ja. Vad tänkte Nej, du? Vad kände du? Vad det var förstod du? jobbigt. Nej, Det det var var jobbigt. jobbigt. Och jag förstod. Oh ja, det Du gjorde gjorde det. jag. Absolut. Men jag kommer, alltså själva ögonblicket var ju lite lätt dramatiskt. Ja, Men det det var ingen, tycker jag måste nu, ja men jag måste nog erkänna att jag kanske ändå inte var så överraskad, för jag hade ju sett min mamma ledsen jag. vid andra tillfällen. Men jag Ja. säger det igen, det är inte den bilden jag har burit med mig. Så att, Nej. har hon betytt någonting? Har hennes, Ja. ja, absolut. Ja. Det gör alla mammor, men jag tror att Ja. det som har betytt allra mest för mig är nog ändå hennes väldigt humanistiska inställning till omvärlden. Jag vet, vi flyttade från ett hus till ett annat, och jag upptäcker då, jag är 15 år gammal, att i grannhuset så bor det en tysk kvinna. Hon är gift med en svensk man. Och jag blir Ja. lite förskräckt. Jag Ja. tänker, oj då. Så jag går hem och berättar. Jag berättar för min mamma då att Ja, han bor i en tysk där. ja, precis. Och då säger hon, jaha, säger hon, och vadå? Jag tänker gå över och dricka en kopp kaffe med henne, och är det en bra människa så tänker jag fortsätta umgås med Ja, henne. Är det inte en bra människa nej. så får det väl vara. Och så Okej. hade hon en utläggning, alltså det här med kollektiv skuld var ingenting som hon tyckte Nej. var angeläget. Så hon hade jag tycker hon hade ett sätt att hantera Just det. sina erfarenheter, och det har nog smittat av väldigt mycket på mig. Jag har väl också insett att det här med totalitära system och regimer och förtryck och denna osannolika händelse som hon och hennes lika gick igenom är ett stort varningsmärke. Och det är väl ett av skälen till att jag tyckte att jag hade anledning att ställa upp här. Ja. Nämligen att på något sätt signalera att ja, det är viktigt att man för den här typen av erfarenheter vidare. Och det är viktigt att olika människor gör det. Man kan ju säga, jag antar att de Just här det. berättelserna som du har lyssnat till, tyvärr är det ju så att de har ganska stora likheter när det gäller Både de och. människor som drabbas. Ja, Både och. men jag tänker på i Men mest judar makroperspektivet, hittills. Ja. lidande, Ja. Jo, ja. död, förtvivlan, ångest, allt detta som man har gått igenom. Sen har varje berättelse sin nerv och sin Just touch. Alla människor har en berättelse, det ska man komma ihåg. Men jag tycker det är viktigt att de berättas. Det tycker jag med. Och det är väl ett sätt för mig då att hedra min mamma, Ja. men också att bidra till att försöka att få någon sorts berättelse som då motverkar antisemitism, men också islamofobism och invandrare, allt detta som är Ja. så förödande för Allt samhället. skit som vi omges med, det Ja. är riktigt. Så Men där tror jag, där har min mamma ja. betytt väldigt mycket. Men Det har jag. tycker du att jag drar mammas minne i smutsen genom att uppehålla mig vid de mörka sidorna? Är det så Nej. det känns? Nej? Nej, det tycker jag inte. Nej? Det är en Okej. viktig del. Men Ja. jag tror att det är För då går det över viktigt. relativt snabbt. Men Ja, det är kanske är jobbigt nej, att men det, prata om, jag vet inte. nej, det är inte, nej då, Nej, nej då, men det är inte vi. jag tycker bara att det är mitt ansvar att ge Ja. den samlade bilden. Det är inte Ja, din. Du ska ställa frågorna. det är en poäng. Ja, absolut. Och det här är en del av min mammas liv och mitt och min systers. Men det är viktigt också att komma ihåg att hon var en väldigt ljus människa, och hon betydde väldigt mycket i det avseendet. Att ha gått igenom så mycket och ändå kunna ha humor, glimten i ögat, som hon Det är hade, och inte fint. minst de sista 20 åren, Ja. det är också en viktig ingrediens. Att faktiskt kunna gå vidare Finns det någon trots allt. vändpunkt i hennes liv när det lättade? Du säger att de sista 20 åren blev bättre. Hände det någonting Nej, jag under den tror väl resan, eller? egentligen Vad bara att, hände? ja, jag tror att när min barnbarn var nog viktigt också. Alltså, ja, det är också en intressant historia, det här med barn. Jag frågade min mamma,
Vad var det värsta du upplevde? Nej, vi kan vända på det och säga så här. Vad var det bästa du upplevde när du kom, när du befriades och kom till Sverige? Ja. Och då tänkte jag att jag skulle få höra något om mat och något om det. Nej, vad säger hon? Nej, det bästa var att jag hörde barn skratta och gråta. Ja. Det fanns ju inga barn under de sista 3 åren. Nej. Och då tror jag också att det enkla faktum att hon själv fick barn, vilket inte var givet. Nej. Hon kom till Sverige, fick TBC, vägde 27 kilo. För att göra en lång historia kort, det där är ju inget ovanligt. Träffade min pappa efter att ha varit på sjukhusvistelse i Lund. Träffade min far, blev gravid. Fick beskedet av läkarna att du ska inte föda barn. Nej. Därför det orkar inte din kropp. Nej. Varpå min mamma sa att det ska vi allt bli 2 om, ungefär. Så hon bestämde sig för att föda mig. Ja. Ja. Och dessutom fick jag en syster så småningom. Ja. Och det, bara det. Men det är klart hon sa, vad skulle jag med livet till om jag inte kunde på något sätt börja om? Nej. Så att... Jag tror att just det här med barn, familj och inte minst att det kom ett par barnbarn gjorde det var viktigt. Livet fick en lite annan. Sen blev avståndet inte oviktigt heller. Minnets avstånd till till händelserna betyder nog också en del. Det tunnas ut, annat fylls, alltså hjärnan fylls av annat, så ska man väl uttrycka det, som upptar ens liv och tankeverksamhet. Jag är lite nyfiken på mamma och mammas familj och skulle vilja höra lite mer. Och jag skulle till att börja med vilja att du berättar vad hennes flicknamn är. Feiga hette hon, Rosenzweig. Hon kallades för Ruska. Ja, Rosenzweig. Rosenzweig, ja. Och förnamnet var Feiga. Feiga, ja. Men hon kallade, nej, hon kallade, hennes öknamn, eller öknamn, så säger man, smeknamn förlåt, var Ruska. Och därav namnet Rosa. Rosa. Så okej, okej. Ja. Men Feiga Rosenzweig, ja. Det är mamma. Det är mamma. Och kan du berätta lite pappa, om det? Ja, hon är då uppväxt i en familj där pappa och mamma drev ett skrädderi. Ja. Hade väl en 7-8 personer anställda. Så att det var riktig verksamhet. Ja, och hon hade 3 syskon. 2 bröder och en lilla syster, vill jag minnas. Eller var det? Nej, stora syster. Ja. Och de levde nog ett ganska gott liv. Min mamma berättade också att visst, pappa gick i synagogan. Jo, det gjorde han ju på lördag. Men det var nog mest för att det var ett möte i herrklubben efter. Ja, just det. Det var socialt. Ja. Underförstått så försökte hon förmedla att visst, det fanns en judisk tradition, men ganska sekulariserad. Men hade de kosher i hemmet, vet du det? Ja, det hade de, men det var nog inte... Inte heller strikt? Det var det inte. Men det är väl det finns ju vissa traditioner, av förklarliga skäl, i den judiska världen, och den innehåller kosher-verksamheter eller aktiviteter, och de följde man, men vardagen såg nog väldigt annorlunda ut. Ja. Har jag förstått av min mamma. Ja. Och det kan väl vara värt att påpeka då att faktum är att 2 av hennes syskon överlevde också kriget. Hennes 2 bröder, vilket ju är en ganska hög andel, måste jag säga. Av de 200 000 drygt som fanns i gettot i Łódź så överlevde, tror jag, 10 000. Varav då 3 syskon. 3 av dem, Men inte syrran och inte föräldrarna? Nej. Föräldrarna dog i... I gettot, tror jag. I gettot, ja. Nej, föräldrarna... Förlåt. Nej, mamman hämtades och systern, men pappan dog i gettot. Sen följdes de åt i stort sett fram till koncentrationslägertiden. De här 3 syskonen, mamma och de 2 bröderna, som hon återfann via Röda Korset någon gång på 50-talet. En i Argentina och en i
i USA faktiskt. Och det är, som parentes kan man säga att jag har då kontakt med mina två kusiner. Det är en enastående. Så det, apropå varför min mamma ändå... Alltså att hon, det var naturligtvis en väldig fördel att också ha åtminstone den ena brodern, den andra brodern, första brodern i Argentina. Det var lite längre avstånd och lite svårare på den tiden. Mm. Men brodern i USA, de träffades faktiskt ett antal gånger och umgicks så gott det gick då. Med Atlanten som skiljevägg. Och du håller kontakten. Absolut. Är det bara en trevlighetsfråga eller är det någonting mer om du förstår vad jag menar? Nej, det är mycket mer. Det är mycket mer än så. Ja. Alltså det är ju en helt fantastisk känsla att få träffa de här människorna som kände, som liksom har den. Jag har ju två rum på något sätt i livet. Jag har mitt svenska rum och jag har mitt judiska rum. Ja. Och mina kusiner... Nu bor den ena kusinen i Israel, så vi har lite närmare till varandra. Den andra bor kvar i USA, i Minneapolis av alla ställen, tänker på det som nu har hänt. Nej, det betyder väldigt mycket. Det betyder mycket. Ja. Och vi kan ju samtala med varandra också om den bild de har av familjen Rosenzweig i Łódź. Nej, det har varit och är en väldigt, väldigt viktig länk för mig. Har du fått, är det någonting som är nytt, som har överraskat dig när du började ha kontakt med dem? Kanske inte idag längre, men det som överraskade mig var nog egentligen många av de berättelser om min mammas bröders äventyr. Som har rymt från koncentrationsläger. Alltså jag har ju undrat över hur, trots allt, att tre stycken av fyra syskon lyckades överleva. Och när jag hör en del av de historier som mina kusiner berättar och min mamma berättar om hennes bröders räder i gettot för att skaffa två brödbitar och fyra potatisar med risk för livet. Så har jag börjat undra om det bara är tur eller om det finns någonting mer som gör att människor, alltså drivkraften att överleva måste vara väldigt stark, tror jag, för att man överhuvudtaget ska överleva en sån. Det måste ju finnas där, men utan plus tur. Nej. Utan tur, 90% tur. Ja. Eller 95. Ja, eller vad det nu är. Men poängen är egentligen, hur lätt hade det inte varit, om jag tänker på mig själv, att bara lägga sig ner och säga nu det här är för mycket, jag ger upp. Vilket ju många gjorde också. Ja, absolut. Givetvis. Absolut. Ingen bra motivator om man blir för svag. Ja. Så att... Och det måste man förstå. Man måste ha den djupaste respekt för den. Men du sa efter gettot i Łódź, jag vet inte om har du några detaljer om hur livet var där, hur länge de var och hur det... Ja, då de var där från 1940. Jag har en liten fusklapp, jag kommer aldrig ihåg. Från mars 40 till augusti 44. Oj, så länge? Ja, hela tiden i gettot. Och sen var det då tåg till Auschwitz från Radegast. Och där... Men där var hon bara i 10 dagar, sa du? Ja, precis. Och sen, vad hände sen? Ja, sen var det ju det här med urskiljningen då. Tåg eller gaskammare. Ja. Min mamma var ju då 18-19 år och betraktades väl då som... ung och förhållandevis stark i förhållande till andra. Så att hon hamnade på ett tåg till Berlin och Kruppwerken. Och där fick de då jobba, tjejerna. Och när jag läser om den finns beskriven i den här intervjun. Därför att hon, efter att ha varit i gettot, svultit... Hon beskriver svälten så att jag var beredd, sa hon, får jag bara äta en limpa så går jag och lägger mig och dör. Får jag bara äta? Och Auschwitz ska vi inte tala om, de 10 dagarna där. Nej. Kommer till Kruppwerken, får en brits mat, om en väldigt lite. Ja, men dock. Alltså, det är en märklig bild man får när man läser, att plötsligt så framstår Kruppwerken och vistelsen där som
som någonting väldigt positivt i levnadshänseende. Ja. Och där är hon i 6 månader, tror jag. Sen transporteras de därifrån i krigsslutet till Ravensbrück. Och befinner sig där också, tror jag, i 10 dagar eller någonting sånt där. När de plötsligt får då beskedet att de får anmäla sig till en bussresa. Och då säger min mamma, aldrig livet. Det vet de ju vad det har inneburit. Ja. Och tills någon mer eller mindre tvingar henne, som har förstått vad det är som pågår, nämligen Röda Korsets vita hus. Ja, till Sverige. Ja, så hon kommer med den och hamnar i Malmö. Och hon litar inte på det först. Alltså. Nej, hon tror att det här kommer gå åt pepparna. Absolut. Och jag tror att många av dem litade inte på det ens förrän de kom till Malmö. Nej. Förstod inte att de... Och de kunde heller inte... De fick, man berättade ju också att under den här resan så... De var ju så hungriga. Men man visste ju då också att gav man för mycket mat så var det ju faktiskt... Det var till och med många av dem som dog av att äta för mycket i början. Så de fick väldigt små ransoner. Vilket i sig betraktades som ett bevis för att det här stod inte rätt till. Ja, just det. Okay. Ja. Så att det var stor misstänksamhet ända fram liksom tills att man då... ändå till slut upptäckte att man faktiskt var fri. Mm. Nej, så att, och det finns mycket mer att berätta om detta. Men, och hon blev väl omhändertagen, som sagt, i Sverige och fick både medicinsk hjälp och annan hjälp. Och, så att det framstod nog som en... Det framstår i ljust minne, det vet jag. Hon tyckte att det var fantastiskt. Alla var så snälla. Ja, tror jag det. Hamnade hon i Lund eller vad sa du? På något hon hamnade på sanatoriet på Kroppefjäll i Dalsland. I Dalsland? Hon opererades. Ja. Det var så att hon hamnade i Dalsland. De fördelades uppenbarligen lite över Sverige. Ja. Men hon blev svårt TBC-sjuk och skickades till Lund för operation. Jaha. Så de tog bort en lunga på henne faktiskt. Eller, oj. Sen var det tillbaka till Kroppefjäll. Det var väl där hon träffade min far, om jag inte missminner mig aldrig. För han var också. Men hade hon... Jaha, de träffades på sjukhuset kanske. Ja, på sanatoriet. Mm. Men hade hon några andra kroppsskador från gettovistelse? Nej. Och klarade sig. Utan hon klarade sig. Men det är klart, de här sättet att operera TBC på den tiden, det var ju att ta bort ett antal revben så att lungan föll ihop. Så hon var ju sned i kroppen. Men i övrigt, nej, hade hon faktiskt inte några skador. Nej. Vad jag vet. De satt väl i huvudet, alltså mentalt. Ja, just det. Många andra. Hon satt i huvudet. Ja. Jag vet inte om du berättade det, hur gammal du är när du första gången förstår lite grann vad du har för mamma hon var och vad hon har varit med om. Jag tror att jag var 6-7 år ungefär. Var det då killen hade skojat med hennes dialekt? Ja, precis. Och det var då jag kopplade väl då också hennes, det här med att bryta till de här tanterna som jag tyckte då satt i köket runt bordet och pratade ett språk som jag inte förstod. Då föll det på plats. Ja, då föll det på plats. Och då är det klart att min mamma har berättat, men mycket sparsmakat om... Hon berättade om sin bakgrund, om sin familj och sådär. Men jag har aldrig fått några berättelser från gettot eller från koncentrationslägret. Inget sånt. Kruppverken, den här lilla berättelsen om att man faktiskt fick något. Men min hustru. Alltså det var lättare att tala med min hustru än med mig. Mm. Det kan vara så. Ja. Så hon har fått lite hon mer, fick mera. Men inte mycket. Men och jag tänkte just på syrran, fick hon med, var det någon av er som hon hade lättare för att prata med, eller var det några barnbarn som hon hade Det var din fru alltså. Ja, så är det. Och så har jag uppfattat det i alla fall. Ja. Och det var inte så där särskilt
genomgripande berättelser. Nej, okay. Måste jag väl erkänna. Men det fanns pusselbitar. Men det fanns mer i alla fall. Ja. Och det är klart, det fanns ju genom den här långa vistelsen i gettot och så fanns det ju absolut ingenting kvar. Det finns inte en enda ägodel kvar. Jag har ett kort på min morfar, alltså men det fick min mamma av sin bror i Argentina. Det är det enda kortet som finns. Bara på honom? Ja. Så jag har inget kort på ingenting någon. Ingenting annat? Nej. Eller... Nej, jag har, det finns en nästan lite en rörande historia. När min syster, min mamma berättade för min syster att när hon kom till Sverige så hade hon en enda ägodel med sig. Ja. Och det var en kam. Jaha. Den ser ut så här. Det är stålkam. Vänta, ska du få höra. Den här kammen, när de kom till Kroppverken så lät tyskarna, kvinnorna, håret växa. Så de var ju rakade, men på Kroppverken så fick de faktiskt låta håret växa ut. Okay. Och det berättade min mamma för min syster att det var ju viktigt. Det var en kvinnligt attribut. Men de hade inga kammar. Nej. Ingenting. Så i löndom så tillverkade de. Det här är alltså en kam som min mamma har gjort i Kroppverken av aluminium. Den hade hon med sig till Sverige. Ja. Hon sa, det är den enda ägodel jag har. Ja. Visserligen då tillverkad i löndom med risk för livet, för det var ju faktiskt vad de gjorde. Eller vad de riskerade. Jag säger det därför att det är naturligtvis väldigt tomt i det bagaget. Det är den här bilden. Ja, och kammen, som ju i och för sig då inte har så mycket med familjen att göra, men som ändå uppenbarligen betyder mycket för min mamma. Vad betyder det är vad som finns. Ja. Ja. Vad betyder den för dig? Ja, väldigt mycket. Vi har faktiskt låtit fotografera den och vi har ju bara en kam och det är min syster som hittade den eller har fått den och den ska hon få tillbaka. Jag har fotograferat den och vi tänker med hjälp av en duktig fotograf och den ska vi rama in och sätta på väggen. Nej, det betyder mycket. Mammas kam. Ja, precis. Ja. Det var vad hon hade med sig. Blev det viktigt? Ja, du har redan nämnt vikten av kylskåp eller innehåll snarare och vikten av en säng och sådär. Var hon en sån person på grund av sina erfarenheter som travade in massa konserver sånt där i skåpen? Det blev inte så. Nej, det såg ganska normalt ut i kylskåp. Absolut. Men jag tror att det fanns en sorts tacksamhet som aldrig gick över. Nej. Och insikt om att ta inget för givet. Nej. Apropå att, vad har jag lärt mig? Ja, kanske det också. Men har den där tacksamheten gått i arv, skulle du säga? Ja, det tror jag väl. I någon mening tror jag det. Jo, det tror jag. Alltså att jag kan nog... Bara att jag finns till. Ja, just det. Är ju egentligen ett under. Den att lilla detaljen. Ja, att vara tacksam för. Det kunde gått illa redan i gettot. Ja, om jag just det. Ja. Men och med tanke på min bakgrund, jag kan ju heller inte klaga på... Jag lever väl ganska väl och har haft tur på något vis att... jag kan nog känna tacksamhet. Om det är en arvsfråga eller om det är något annat, det vet jag inte. Men jag tycker att man, det här med att inte välj dina fighter, reta inte upp dig på småsaker. En repa på bilen är tråkigt, men den, jämfört med mycket annat som sker i världen, är det egentligen inget att bråka om. Alltså lite den attityden tror jag ändå att jag har fått av min mamma. I någon mån också, min pappa naturligtvis, vi ska inte försumma hans insats, men jag kan, det kunde ju vara naturligare om man har gått igenom det som många av som hon och många av hennes likar har gått igenom, att man var
bitter och kanske lite upprörd. Men det finns ju historier om föräldrar, mammor eller pappor tror inte spelar någon roll, men så kommer ungen hem med skrubbsår på knäna och sådär. Och så kan en förälder säga, men vad fan, då skulle du ha varit med i Auschwitz. Hur var det hos dig? Det här är intressant. För ibland så kunde man ju faktiskt då som vuxen, så jag kunde säga, komma på mig själv att jag satt och stånkade i soffan. Jämfört med vad du har gått igenom så är det dumt att sitta där och gnälla. Och hon sa, nej men stopp nu, sa hon. Ja. Var och en har sina problem. Ja. Och det är faktiskt det vore konstigt. Ja, alltså det är fantastiskt. Det är klart att man kan inte relatera till den här typen av händelser. Man måste få vara lite arg ibland och lite sur. Även över saker som kanske inte är lika stora och dramatiska. Det beskriver henne lite. Ja, det är fint. Jag tänker på en annan grej. Du sa ju att hon blev supersvensk och förverkligen blev ju du också supersvensk, gissar jag. Det var finaste julgranen och godaste skinkan. Men några kanske var lite ställd på undantag. Men tänker du ibland så här när du tänker över ditt liv eller någonting, eller bara reflekterar eller någonting, att du hamnar i en situation där du tänker, ja men jag har ju också ett judiskt arv och det har tagit sig följande uttryck hos mig, eller är du 100% svensk, om du förstår vad jag menar? Vad nu det är, det vet jag inte ens en gång. Men du förstår kanske vad jag menar. Ja, jag förstår och menar. Det är väl snarare så att jag har försökt att tala om att jag har ett judiskt arv. Mm. Jag vill inte, jag tycker det är viktigt, inte av något annat skäl än att liksom, jag vill inte smita undan på något vis. Här är jag, det är ingen stor sak, men jag vill inte smyga med det på något vis. Okay. Mm. Det är väl egentligen det, men i mitt liv är ju, ja, det är ju så färgat av min uppväxt i Trollhättan. Och jag menar, politiken har varit min kyrka, om jag får använda det uttrycket. Så att jag har nästan varit lite så här att, nej, hörru Janne, nu får du nog ändå berätta att det är riktigt. Jag tillhör ju de som på 70-talet tyckte att det här med, och tycker fortfarande är viktigt, att bakgrund, vit, svart, grön, asiat, homosexuell, det spelar ingen roll. Det är människovärde som är det viktiga. Tyvärr är det ju så att identitetspolitik har ju blivit tyvärr allt viktigare på något sätt i negativ mening. I den meningen att, och inte minst antisemitism, när andra definierar en och använder det som tillhygge, då tvingas man på något sätt, även med mitt sätt att leva ute, säga, hej, stoppa belägg. Ja, just det. Det är viktigt för mig att tala om då att då ger ni er på även mig i någon mening. Va? Ja. Så att det, jag tror att det har varit en drivkraft hos mig att inte dölja min judiska bakgrund, utan att snarare säga att, jo då, jag har den. Den betyder inte någonting i mitt vardagsliv, men den betyder någonting i det större sammanhanget som jag försöker beskriva. Det har gjort mycket väl. Ja. Och sen kan jag vara lite besviken då över att just det plötsligt har blivit sån jättedebatt om, jag tycker att de kulturella aktiviteterna är viktiga. Man ska se till att minoriteter har sin rätt att utöva dem. Men, absolut. Men jag tror att det är farligt när man lägger allt för stor vikt vid den typen av skillnader som leder till motsättningar. Men det är en jättelång och svår diskussion. Men man kan ju sammanfatta det så här. Det är ju fint om man, jag tror det var Emmerich Roth, en av överlevarna, som sa att det finns bara en ras. Den mänskliga. Det är en klyscha, va? Men det är sant. Jag tror att det är ändå viktigt att påminna sig det någon gång ibland. Men tyvärr är det då så att det är tillräckligt många
som med onda avsikter är beredd absolut. Att påstå motsatsen. Ja, absolut. Och då måste varje dag. Ja, med förlov sagt. Ja, varje dag. Men jag är nyfiken på en annan grej. Du har ju haft en lång politisk karriär och som du själv sa suttit i, tror jag, flera regeringar. Va? Både med Karlsson och kanske med Persson. Jag minns inte. Ja, inte, nej, jag, inte, nej. Jag satt nej, med men jag var ju statssekreterare under Ingvar Carlssons regeringar. Då vill jag fråga en liten indiskret fråga grundad på min egen erfarenhet när jag jobbade på tidningsredaktioner. Ibland dök det upp frågor på nyhetsmötet där det handlade kanske om någon skurk som var jude och då kunde de liksom vända sig. Ja, men Hermele, du kan väl här kan väl du ta tag i. Så där, och jag kände mig alltid lite. Jag inte. Men kunde det vara så under din tid att men nu måste vi tillsätta någon antisemit grej här så att vi får stoppa den här skiten och så vänder man sig till dig. Förstår vad jag menar? Nej, ja, jag förstår precis. Ja, och mitt uppriktiga svar är nej. Nej. Jag har aldrig varit med om det faktiskt. Du har aldrig hamnat i den där judefoldan. Nej, faktiskt inte. Nej. Jag vet, däremot så har jag ju råkat illa ut, Ahmed Rami var ju på mig rätt häftigt när det var dags. När radion. Debatten om statsminister och partiordförandeskapet 96. Ja. Då fick jag mina fiskar. Då gav han sig på det, ja. Ja, oja. Men var det inte i närradion det, eller vad gjorde han det någonstans? Ja, på närradion. Ja, det var i närradion. Stationen där. Ja, precis. Och det finns på nätet, tror jag, kvar en del av det där. Ja. Men, då var du ju olämplig som du var en jude. Ja, visst. Det var ju oj, såklart. Jag kan tänka vilken katastrof för riket. Ja. Men, och hur tog du det då? Jag blev naturligtvis förbannad. Men jag vet att jag tänkte att idioter finns det gott om. Ja, okay. Då var han ju... Han var naturligtvis inte ensam, men de sociala medierna var ju inte lika påtagligt aktiva, så det märktes inte lika mycket. Så att känslan var väl egentligen, ensam i alla fall, en idiot som tar i. Visst, det finns antisemitism, dummare är jag ju inte än jag visste det, men uttrycken var inte fullt så dramatiska på den tiden. Han var ju ett litet undantag i det avseendet. Ja, det var då. Nu är han ju tyvärr inte det. Tyvärr inte. Men fick du något stöd från din... Nej, men jag uppfattar inte att det var någon som... Liksom, jag kände heller inte att jag behövde det. Nej, okej. Okay. Nej. Sen åtalades han ju och dömdes. Och så det var dömdes. Gott nog. Ja, okay. Men nej, det var ingen... Det var liksom det blev ingen sån fråga, inte för mig heller. Och ingen annan tog upp det heller, så vitt jag kan komma ihåg. Nej. Okej, vad ska vi prata om nu? Nej, alltså jag, det som har varit lite fascinerande för min egen del är väl egentligen också det här med identitet. Men då talar vi om det i det personliga spektrat. Liksom. Och liksom, vad betyder det faktum att man har växt upp i en familj med en judisk mamma, en svensk pappa och är väldigt svensk uppfostrad i relation till andra judiska strukturer. Det är inte jag har aldrig varit medlem i judiska församlingen till exempel. Det har inte varit min grej. Jag vet att det här med äktenskap mellan icke-judar och judar ibland bland judar betraktas som lite tveksamt. Det händer. Ja, det händer. Och jag har haft mycket diskussioner med många av mina goda vänner bland judiska i det judiska samfundet om just detta. Vem är jag egentligen i det perspektivet? Hur ska jag förhålla mig till... är jag välkommen eller är jag inte? Lite så. Och det har varit rätt spännande diskussioner om,
om att det finns ju väldigt många som har den typen av bakgrund som jag har. Absolut. Och vi blir allt fler. I alla familjer och, nästan, ja, nu för tiden, så att det är relativt vanligt. Det har ju varit en liten episod som jag egentligen... Ja, den är som visar hur det kan gå i såna familjer som jag är uppväxt i. På 60-talet så gick man ju och läste för konfirmation i skolan. Vilket jag gjorde. Ingen hade sagt till mig, vare sig hemma eller någon annanstans, att var man inte döpt så kunde man inte konfirmeras. Och det hade min mamma och pappa ändå bestämt sig för. Min far var lite åt ateisthållet sådär. Ja. Och min mamma då, med sin judiska bakgrund, sa att nej, men vi ska inte döpa Jan. Utan det fanns, så du var väl inte döpt, okej. Okay. Så jag startade min konfirmationsläsning utan att de egentligen visste om det, för det skedde i skolan. Jaha. Några veckor innan konfirmation så blev jag då inkallad till mina föräldrar, hur vi måste berätta något för dig. Och så berättar de då att du kan inte konfirmeras, för du är inte död. Nej. Jaha, vad gör jag då? Jag säger, men då får jag väl döpa mig då. Jag såg ju den där bandspelaren som jag hade fått i löfte att få försvinna ut i andra. Så jag ringde till pastoratet. Ja, du kan få komma och döpa dig, men du måste ha med dig någon. Och då sa min mamma, nej, jag kan inte. Och min pappa sa, jag vill inte. Så jag ringde min faster på Bosmalmen som kom och jag döptes. Ja. Och det har jag funderat på. Så jag konfirmerades. Hör och häpna. Ja. När min syster föddes så sa de, det där gör vi inte om. Så henne döpte de. Varpå hon sa, konfirmeras aldrig i livet. Jaha. Men alltså, det här har jag ju då burit med. Det är inte mycket att bråka om för min egen del. Ja, det blev som det blev. Men så efterhand som åren går så upptäcker man ju då, vad var det för, varför gjorde jag så? Hur påverkar det mina relationer då med mitt judiska arv? Och hur betraktar en judisk församling såna här som jag? Alltså det har varit mycket sådana spännande och intressanta diskussioner i en vänkrets, i all välmening och vänlighet faktiskt. Mm. Och någon slutsats har vi väl inte kommit fram till. Alltså, det var det jag tänkte komma till. Ja, nej, men alltså just att samtalet pågår och att jag tror att det är... Jo, egentligen har det väl... Alltså, man skulle kanske... Vi är ju lite såna här wannabes som gärna skulle vilja vara med i det judiska samfundet, men som inte är beredda att ta klivet in i församlingen. Hur tar man vara på den typen av personer som jag då representerar? Det har väl varit, och det finns ett gehör för den typen av diskussion, just därför att vi blir allt fler och utgör väl också en sorts kraft i, hoppas jag, i den här fighten mot antisemitism och främlingsfientlighet och allt som vi kan sammanfatta det som. Men förstår jag dig rätt då? Det är inte församlingsgemenskapen du är ute efter, utan det är någon annan gemenskap, någon kulturell gemenskap kanske. Lite så. Och det behöver inte bara vara judiskt, det kanske kan vara lite av varje. Eller? Jag är faktiskt ledamot av styrelsen i judisk kultur, som jag tycker då kanske är en sån struktur som passar mitt sinnelag. Ja, där har ni jättemycket fin verksamhet. Fin verksamhet, öppen debatt och ett sätt liksom att också visa upp det som är viktigt i minoriteters liv, nämligen den kulturella delen. Ja. Den religiösa delen är också viktig, men den betraktar jag, tycker för mig, är religion mer än en sak som är personlig. Varsågod att utöva den. Ja, det är en privat sak. Kyrkor har aldrig tilltalat mig. Ja, nu, när jag säger kyrkor så menar jag liksom övergripande strukturer. Men kan man säga att du har hittat din kyrka i judisk kultur då? I någon mening, ja. Har du din kyrka? Jag har hittat en kyrka till. Ja, en till, snarare. Ja. Politiken har jag ju då lämnat i någon mening, men det var ju naturligtvis min kyrka. Det var den stora. I någon mening är det väl fortfarande kanske. Men jag tycker nog det. Alltså att
att hitta former för att liksom bevara och slå vakt om de kulturella yttringar som olika minoritetsfolk, minoritetsspråk kallar det vad de vill ha. Det tror jag är jätteviktigt. Men det måste man kunna göra utan att det blir konflikter. Nu blir det ju lätt det, men det tror jag var dagens understatement, Jan, men okej. Okay. Ja, förlåt. Det blir lätt. Men berätta, hur hamnar du i styrelsen för judisk kultur? Hur viktigt är det? Nej, det undrar jag också. Jag fick frågan om jag ville vara med. Det är personrelationer, tror jag. Men sa du ja direkt eller låg du och värpte på det ett tag? Eller? Nej, jag brukar värpa på. Jag är lite sån. Jag svarar inte ja med en gång. Och inte nej heller. Nej? Allting ska ha sin lilla process. Ja. Men jag tackade ja. Det gjorde jag. Så att, det var nog inte så att jag tvekade. Nej, jag tycker att... Det finns många andra organisationer som jobbar med judisk kultur, judiska teatern och mycket. Den finns väl inte kvar kanske, men du har judiska museet och jag menar museet, förlåt. Massa annat. Jag menar museet. Nej, men du har jättemycket. Men det spelar ingen roll. Ett hugskott, en fråga, en undran. Vad skulle mamma ha sagt om det här engagemanget om hon hade levat? Jag tror hon skulle ha varit jätteglad. Du tror det? Ja. Hon som ville ha gran och skinka. Man får inte förväxla det med någon sorts att hon vände sig bort från sin judiska bakgrund. Nej. Det var bara skydds. Alltså, det enda hon möjligen skulle kunna ha sagt till mig, ja, du ska inte signalera för mycket. Nej, just det. Judiska. men det är viktigt att komma ihåg hennes motiv. Ja. Nej, jag tror hon skulle tycka att det var bra. Hon var med i församlingen, tror jag, i Göteborg. Så fick jag åka och hämta mats och bröd till henne för att det var liksom viktigt. Men det skedde också tyst och stilla. Nej då, det tror jag att hon skulle uppskatta. Men med den lilla... Vad betyder tyst och stilla? En neutral kasse eller vad då? Ja, lite så. Hon hade ju kunnat beställa det. Men det gjorde hon inte. Hon var nojig alltså. Ja, lite så då. Men jag avbröt dig, för du skulle säga du skulle säga någonting om det här med judisk kultur och mamma. Jag avbröt dig. Ja, nej, men jag säger det igen, att det enda hon skulle möjligen ha sagt till mig, det är du är medveten om att du kan utsätta dig för risk. Det satt djupt. Jag vet, vi köpte tavlor, jag visade henne någon gång till en ting så länge sedan, det är väl 20-tal år sedan då. Så att titta vad vi har köpt, fina tavlor. Ja. Tavlor, så du ska köpa tavlor. Va? Nu ska du köpa guld. Nej, men mamma, det är faktiskt vi tror nog att vi klarar oss utan guld. Ja, men guld var ju sånt som man kunde sälja. Så att hon tyckte då att vi hade nog med tavlor, så ska ni köpa någonting för de pengarna här, så köp något som ni kan göra affärer på om det skulle gå för. Jag berättade guld, det därför att det satt så djupt alltså. Det satt så djupt där med att man passar er, se upp. Det plus att om du behöver fly, så är det en guldtacka bättre att ha med sig än en tavla. Bara som en beskrivning. Hon var orolig för att det skulle ske igen, definitivt. Jag tror hon var ända till sin död? Jag tror det. Tyvärr så, alldeles fel hade hon ju inte, även om det sker i lite andra former. Nej. Det är tråkigt att hon är borta, men jag är glad att hon inte har fått uppleva en del av det vi har sett under senare år. Det är jag faktiskt. Trots allt. Det är en rätt så nykter beskrivning, men den är grym också. Ja. Får man ju säga. Är det så? Tyvärr. All right. Vill du lägga till någonting, Jan? Eller? Nej. Det kom jag säkert på när vi har stängt av. Ja, man brukar göra det, förstår jag. Och jag brukar komma på vilka frågor jag borde ha ställt. Så det är 1-1. Ingenting annat som sagt än att det var
Ja, tack för samtalet. Ja, tack själv. Det var väldigt kul att lyssna på dig. Ja, det blev lite av varje och lite spretigt, men Ja, det är så när man, som ett som ett samtal samtal är. ska vara. Som jag gissar att din mamma och hennes polare hade det vid köksbordet också. Ja, det kan nog stämma rätt väl. Alltså Även man om jag vet inte ju inte. förstod vad de sa. Mamma Just sa, jag sa, varför lärde du det mig inte polska? Aldrig, sa hon. det. Inte polska. Nej, hon hade för dåliga minnen av Ja. Var hon Polen. tillbaka någon gång till Polen? Aldrig. Jag frågade henne. Ja. Ingenting i världen hade fått henne att återvända. Aldrig. Jag frågade henne någon gång om hon ville åka till Israel. Nej, nej, Inte tack, det sa hon. heller. Det är så bra här. I Trollhättan. I sin tvåa. Nej, hon trivdes så Vad gott. heter Hon det? hade ingen. Backsittare? Eller vad är det man är när man sitter? Backstugsittare Så heter är det, ja. det. Backstugsittare. Nej, men hon var nog nöjd. Samtidigt som hon tyckte att det var väldigt roligt att åka, komma till Stockholm och se Ja. opera, teater i Ja. Göteborg. Hon tyckte ju då ändå, det var nog det enda hon saknade, att Trollhättan var ju en liten stad, om än. Men Łódź var ju en stor stad. Det var det. Minst sagt, och där hade hon växt upp, även om tonåren togs ifrån henne. Men så att det kunde hon möjligen sakna, men vi såg till att hon fick komma till Stockholm och gå på teater. Och lite Ja. sånt, kulturella aktiviteter. Ja, nej, men jag har ett gott minne av min mamma. Och Ja, det har framgått, jag verkligen. Det är är väldigt fint väldigt, att höra. väldigt full av beundran Det över är hennes väldigt sätt fint att att höra. leva livet efter detta elände. Tack snälla för din berättelse och att du ville vara med. Tack själv. Tack.